Lektion 1. Brainstormningsstrategier. Hej Anna, jag har brainstormat idéer för våra framtida strategier. Hej John, det låter spännande. Vilken typ av strategier överväger du? Jag funderar på att förbättra vår online-närvaro och engagemang. Bra idé. Sociala medier kan verkligen hjälpa oss att få kontakt med vår publik. Exakt. Vi skulle kunna köra interaktiva kampanjer för att locka fler följare. Ja. Tävlingar och giveaways skapar ofta mycket spänning. Jag håller med. Vi skulle också kunna samarbeta med influencers i vår nisch. Samarbete kan utöka vår räckvidd avsevärt. Har du tänkt på budgeten? Vi borde anslå några medel för reklam och partnerskap. Lektion 2. Förstå teknik. Hej Anna, vet du vad som får en TV att fungera? Hej John, jag tror att det handlar om en kombination av elektronik och mjukvara. Rätt. Jag är nyfiken på de olika komponenterna i en TV. Jag också. Jag vill också veta var elektriciteten kommer ifrån för att driva den. Det är fascinerande. El genereras från olika källor, som kol och solenergi. Ja. Förnybar energi blir mer populärt, vilket är bra för miljön. Absolut. Det är viktigt att förstå hur tekniken påverkar våra liv. Jag håller med. Vi kanske borde leta upp några dokumentärer om detta ämne. Det vore en bra idé. Att lära sig mer kan väcka nya intressen. Lektion 3. Matinköp. Hej Anna, hur bär du hem alla dina matvaror? Hej John. Jag tar med mig återanvändbara väskor för att bära dem. De är robusta och miljövänliga. Det är smart. Jag brukar sluta med plastpåsar, vilket inte är bra. Återanvändbara påsar är mycket bättre för miljön. Dessutom rymmer de mer. Jag måste skaffa några av dem. Har du någon favorittyp? Jag älskar dem med rolig design. De gör shopping roligare. Det låter kul. Jag tror att jag ska leta efter färgglada sådana också. Du kommer att upptäcka att de gör att matinköp känns mindre som en syssla. Jag kan inte vänta med att prova det. Lektion 4. Prova kläder. Hej Anna, när du handlar kläder, hur mäter du din byst, midja och höfter? Hej John. Jag brukar använda ett måttband för att få exakta mått. Det är en jättebra metod. Vad gör du med de måtten? Jag jämför dem med storlekstabellerna för olika märken. Smart upplägg. Vad sägs om att prova kläder i butik? Jag provar dem alltid för att se hur de sitter och känns. Det är viktigt. Ibland varierar storlekar mellan märken, eller hur? Exakt. Att försöka hjälpa till att undvika överraskningar när jag kommer hem. Det ska jag komma ihåg nästa gång jag handlar kläder. Lektion 5. Kreativ sömnad. Morgon Anna, min vän Linda syr och gör vackra kläder.
Hej John. Det är imponerande. Har hon gjort något åt sig själv? Ja, hon designade en härlig klänning till ett bröllop förra sommaren. Wow. Det måste ha varit speciellt. Säljer hon sina alster? Ibland. Hon gör skräddarsydda kläder för vänner och familj. Det är ett bra sätt att visa upp hennes färdigheter. Jag skulle också vilja lära mig sy. Det är en värdefull färdighet. Dessutom kan du skapa unika föremål just för dig. Jag håller med. Låt oss fråga Linda om hon kan lära oss några grunder. Det låter som en rolig idé. Jag är exalterad över att lära mig. Lektion 6. Historien utspelad. Hej Anna, visste du att 1814 hade Storbritannien besegrat den franske kejsaren Napoleon? Hej John, verkligen. Det måste ha förändrats mycket i Europa. Absolut. Det omformade politiska gränser och påverkade framtida konflikter. Det är fascinerande. Hur påverkade det Kanada under den tiden? Kanada var fortfarande en brittisk koloni och kriget 1812 pågick. Jag har hört talas om den konflikten. Det var viktigt för den kanadensiska identiteten, eller hur? Ja. Det hjälpte till att främja en känsla av enhet bland kolonierna. Intressant. Det är fantastiskt hur historien formar vår nutid. Exakt. Jag tycker att vi borde utforska mer om kanadensisk historia tillsammans. Lektion 7. Karaktärsdynamik. Hej Anna, jag har märkt att hjältinnan i berättelser ganska ofta är en nyfödd som svär att aldrig gifta sig. Hej John, det är en vanlig trope. Vad tror du motiverar den karaktären? Jag tror att det ofta kommer från en önskan om självständighet eller ett tidigare hjärtesorg. Det är vettigt. Ibland har hon en speciell motvilja mot hjälten också. Exakt. Det lägger till spänning och komplexitet till deras relation. Jag älskar hur denna dynamik skapar intressanta berättelsebågar. Jag också. Har du en favoritbok som utforskar detta tema? Ja. E Pride and Prejudice är ett klassiskt exempel. Bra val. Karaktärsutvecklingen är så rik i den historien. Lektion 8. Val av boende. Morgon Anna, när du reser, föredrar du att bo på hotell eller Airbnb? Hej John, jag har hört bra saker om Airbnb. Det känns mer personligt. Jag håller med. Att bo i någons hem kan ge dig en unik upplevelse. Exakt. Dessutom får du ofta tillgång till lokala tips och förslag. Har du någonsin testat att laga mat i ett Airbnb-kök? Ja. Det är så roligt att laga måltid med lokala råvaror. Det låter härligt. Jag tror att jag också skulle trivas med det. Vilket alternativ brukar du välja? Jag gillar en blandning av båda, beroende på resan. Lektion 9. Balansera livet. Hej Anna, jag tycker att vi borde hitta en balans mellan den virtuella och den verkliga världen.
Hej John, jag håller helt med. Det är lätt att gå vilse på nätet ibland. Ja. Att spendera för mycket tid online kan påverka våra verkliga kontakter. Exakt. Vad föreslår du för att förbättra den balansen? Kanske skulle vi kunna sätta specifika tider för sociala medier och hålla oss till dem. Det är en bra idé. Vi kan också boka regelbundna träffar. Ja. Det skulle vara bra att få kontakt med vänner personligen oftare. Låt oss utmana oss själva att koppla ur en dag varje vecka. Jag är med. Det kommer att vara uppfriskande att njuta av den verkliga världen. Lektion 10. Tidshantering. Morgon Anna, det tar mig cirka 20 minuter att komma till jobbet varje dag. Hej John, det är inte alls illa. Hur spenderar du den tiden? Jag brukar lyssna på poddar eller musik. Det hjälper mig att slappna av. Det är en smart användning av tiden. Jag kanske provar det på pendlingen. Du borde. Det är också ett bra sätt att lära sig något nytt. Jag älskar att lära mig när jag pendlar. Det får tiden att flyga iväg. Exakt. Har du hittat några bra poddar nyligen? Ja. Jag har precis startat en serie om personlig utveckling som är fascinerande. Det låter intressant. Jag måste kolla upp det. Lektion 11. Veggie Talk. Hej Anna, jag funderar på att lägga till broccoli, paprika och morötter till min bokning. Hej John, det är bra val. Något mer jag bör lägga till på min lista? Vad sägs om några snapsärtor? De är krispiga och söta. Det låter läckert. Gillar du att tillsätta några kryddor eller såser? Ja. Jag brukar lägga till sojasås och lite vitlök för smakens skull. Mums. Vitlök förhöjer verkligen smaken. Hur är det med protein? Jag lägger ofta till kyckling eller tofu för en komplett måltid. Tofu är ett fantastiskt alternativ. Den absorberar smaker riktigt bra. Exakt. Jag älskar hur mångsidiga grönsaker kan vara i rätter. Lektion 12. Teknisk support. Hej Anna, jag har hört att vi har personal som kan hjälpa till med eventuella tekniska problem. Hej John, det är betryggande. Det är viktigt att ha stöd när det behövs. Definitivt. Har du någonsin behövt hjälp med tekniska problem? Ja, en gång kraschade min dator precis innan en deadline. Nej då. Det måste ha varit stressigt. Vad gjorde du? Jag kontaktade teknisk support och de guidade mig genom återhämtningen. Det är jättebra. Det är otroligt hur snabbt de kan lösa problem. Absolut. Det gör arbetet så mycket lättare att veta att det finns hjälp att få. Jag kommer att ha det i åtanke för framtida tekniska utmaningar. Lektion 13. Naturens skönhet. Morgon Anna, har du någonsin sett hisnande landskap som känns som en målning? Hej John, ja. Naturen kan vara så fantastisk. Det känns verkligen overkligt. Jag längtar tills jag snart ska vandra i bergen.
Det låter otroligt. Vandring erbjuder så vackra vyer. Exakt. Jag älskar den friska luften och ljudet av naturen omkring mig. Har du någon favoritvandringsplats? Ja. Det finns en stig med ett vattenfall som jag älskar. Vattenfall är magiska. Jag skulle älska att se det stället med dig. Låt oss planera en vandring tillsammans. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 14. Att tilltala protester. Hej Anna, har du hört talas om de senaste protesterna i staden? Hej John. Ja, det har jag. Det verkar som att spänningarna eskalerar. Det är oroande. Vad tror du driver dessa protester? Jag tror att det är en blandning av sociala frågor och krav på förändring. Definitivt. Människor brinner för sin tro, vilket är viktigt. Jag håller med. Det är viktigt att ha en röst och uttrycka oro. Jag hoppas att ledarna lyssnar och hittar lösningar på dessa frågor. Ja, dialog är avgörande för framsteg och förståelse. Låt oss fortsätta följa utvecklingen tillsammans. Lektion 15. Fotbollsspelet. Morgon Anna, visste du att fotbollsförbundet är det internationella styrande organet för fotboll? Hej John. Ja. Fotboll är den mest sedda och spelade sporten i världen. Absolut. Vad tror du gör den så populär? Jag tror att det är enkelheten i spelet. Vem som helst kan leka med bara en boll. Det är sant. Dessutom är spänningen under matcher oöverträffad. Ja. VM fängslar miljontals fans vart 4:e år. Jag älskar hur det för människor samman, oavsett nationalitet. Exakt. Det skapar en känsla av gemenskap och delad passion. Fotboll är verkligen ett universellt språk. Lektion 16. Pappers äventyr. Hej Anna, har du någonsin behövt skriva under ett dokument eller fylla i ett formulär på ett kontor? Hej John. Ja. Det händer ganska ofta av olika anledningar. Hur är det med dig? Absolut. Jag minns att jag fyllde i blanketter när jag började på mitt nya jobb. Det är en vanlig situation. Tyckte du att det var okomplicerat? Oftast, men vissa former kan vara förvirrande med alla juridiska termer. Jag håller med. Ibland känner jag att jag behöver en ordbok bara för att förstå dem. Rätt. Det är viktigt att läsa allt noggrant innan du skriver under. Definitivt. Har du någonsin gjort ett misstag på ett formulär? Ja, en gång fyllde jag i ett datum felaktigt och fick göra om det. Lektion 17. Ledarskapsansvar. God morgon Anna. Har du märkt hur i administrationen tar toppmannen alltid ansvar? Hej John. Ja. Det är intressant hur ledarskap fungerar på det sättet. Exakt. Även om laget gör misstag står ledaren inför konsekvenserna. Det visar mycket om ansvarighet och integritet. Vad tycker du? Jag tror att det är viktigt för förtroendet inom organisationen.
Absolut. En bra ledare bör stå inför utmaningar. Har du sett den här typen av ledarskap i aktion? Ja, under ett projekt där chefen tog på sig skulden för en försening. Det är lovvärt. Det uppmuntrar laget att vara ärligt och lära sig av misstag. Lektion 18. Schemalägga ett möte. Hej Anna, vad sägs om nästa onsdag klockan 10? Till vårt möte. Hej John, det funkar för mig. Var ska vi träffas? Jag tänkte på kaffet nere på gatan. Det är tyst och mysigt. Det låter perfekt. Jag älskar det stället. De har bra kaffe också. Rätt. Det är ett bra ställe att brainstorma och diskutera idéer. Jag håller med. Dessutom är det trevligt att byta miljö från kontoret. Exakt. Har du något specifikt du vill diskutera? Jag skulle vilja gå igenom projektets tidslinjer och eventuella utmaningar vi kan möta. Det är en bra plan. Låt oss se till att vi är förberedda på eventuella överraskningar. Lektion 19. Hotell vs motell. Morgon Anna, föredrar du att bo på ett motell eller hotell när du reser? Hej John, jag tycker att hotell är trevligare eftersom de vanligtvis erbjuder fler bekvämligheter. Sann. Motell har ofta bara 1 eller 2 våningar och mindre komfort. Ja, men motell kan vara praktiskt för snabba stopp på vägresor. Det är en bra poäng. De är ofta billigare också. Exakt. Ibland är budget en prioritet, särskilt för kortare vistelser. Har du bott på ett motell som du gillade? Jag bodde en gång på ett mysigt motell nära stranden. Det var charmigt. Det låter härligt. Det är trevligt att hitta sådana gömda pärlor. Lektion 20. Matinköp. Hej Anna, jag mår bra. Så, har du handlat din mat för veckan? Hej John, ja, jag gick igår. Jag fyllde på med frukt och grönsaker. Det är häftigt. Jag försöker alltid köpa färskvaror också. Det gör så stor skillnad i måltiderna. Vad köpte du? Jag fick några äpplen, bananer och en massa bladgrönt. Bra val. Har du någon favoritfrukt att äta? Jag älskar bär. De är söta och friska. Hur är det med dig? Jag är ett stort fan av vindruvor. De är perfekta för ett snabbt mellanmål. Absolut. De är så lätta att ta tag i när du är på språng. Lektion 21. Unikt lärande. Hej Anna, har du någonsin haft en unik möjlighet att lära sig som förändrat ditt perspektiv? Hej John, definitivt. Jag deltog en gång i en workshop som öppnade mina ögon för nya undervisningsmetoder. Det låter fascinerande. Vilken var den mest påverkande delen för dig? De interaktiva aktiviteterna var fantastiska. De gjorde lärandet så roligt. Jag älskar det. Engagerande aktiviteter kan verkligen förbättra inlärningsupplevelsen. Absolut. Det är mer minnesvärt när du kan delta aktivt.
Har du testat att införliva någon av dessa metoder i dina klasser? Ja, jag har börjat använda gruppdiskussioner och eleverna älskar det. Det är fantastiskt att höra. Det uppmuntrar till samarbete och kritiskt tänkande. Lektion 22. Smakrika ingredienser. Morgon Anna, jag funderade på att laga mat och insåg att jag behöver palmsocker och chiliflakes. Hej John, det är fantastiska ingredienser. Vad planerar du att göra? Jag tänker på en kryddig röra. Palmsockret tillför en fin sötma. Det låter läckert. Kombinationen av sött och kryddigt är alltid en vinnare. Exakt. Har du några speciella recept som använder dessa ingredienser? Ja. Jag har ett bra recept på en kryddig nudelrätt som du skulle älska. Det låter perfekt. Jag skulle gärna prova att göra det någon gång. Säg till när ni vill laga mat tillsammans. Vi kan dela med oss av tips. Jag ska se till att få tag i dessa ingredienser och sätta ett datum. Lektion 23. Historiska reflektioner. Hej Anna, visste du att från 1500-talet till 1800-talet fördes omkring 12 miljoner människor från Västafrika till Amerika? Hej John. Ja, det är en tragisk del av historien. Effekten var enorm. Absolut. Det formade kulturer och samhällen i båda regionerna. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg och diskutera dessa händelser. Ja, att förstå historien hjälper oss att lära av tidigare misstag. Det gör det. Vad tror du är den viktigaste lärdomen vi kan dra av det? Jag tror att det är vikten av jämlikhet och värdet av varje mänskligt liv. Bra sagt. Att främja medvetenhet kan bidra till att förhindra liknande orättvisor i framtiden. Exakt. Kunskap är ett kraftfullt verktyg för förändring. Lektion 24. Kanadensiska försvarare. Morgon Anna, har du läst om Kanadas försvarare under de amerikanska invasionerna? Hej John. Ja. De spelade en avgörande roll för att skydda sitt territorium. Det är imponerande hur de lyckades driva tillbaka amerikanska styrkor före slutet av 1814. Absolut. Det visar styrkan och motståndskraften hos de kanadensiska styrkorna. Vet du vilka strategier de använde för att försvara sig mot invasionerna? De utnyttjade sin kunskap om landet och bildade allianser med infödda stammar. Det är smart. Den belyser vikten av enhet i tider av konflikt. Ja. Det påminner oss om att samarbete kan leda till större styrka. Jag skulle älska att lära mig mer om dessa historiska händelser och deras inverkan. Lektion 25. Kompromissa för upplösning. Hej Anna, har du någonsin behövt kompromissa för att nå en lösning? Hej John. Ja. Jag tror att det är viktigt för effektiv kommunikation. Absolut. Det visar att båda parter är villiga att hitta en gemensam grund. Jag håller med. Har du upplevt en situation där kompromisser var nödvändiga? Ja, under ett gruppprojekt där vi hade olika åsikter om inriktningen. Det är en vanlig utmaning.
Hur lyckades du nå en ny plan? Vi diskuterade våra synpunkter och kombinerade de bästa idéerna från varje sida. Det är ett bra tillvägagångssätt. Samarbete kan leda till innovativa lösningar. Exakt. Det är en värdefull färdighet att ha i både personligt och professionellt liv. Lektion 26. Kejsare och uppror. Hej Anna, visste du att Kublai Khan var den första icke-kinesiske kejsaren av Kina 1279? Hej John. Ja. Det är fascinerande hur han etablerade Yuan-dynastin. Exakt. Men så småningom gjorde kineserna uppror mot det mongoliska styret. Rätt. Förbittringen växte på grund av höga skatter och kulturella skillnader. Vilka tror du var nyckelfaktorerna som ledde till upproret? Jag tror att det var en blandning av social orättvisa och önskan om självständighet. Absolut. Det är intressant hur historien ofta upprepar sig på det sättet. Ja, och det påminner oss om vikten av att förstå olika kulturer. Jag kunde inte hålla med mer. Att lära av historien kan forma en bättre framtid. Lektion 27. Sändningar i rätt tid. Morgon Anna, har du någonsin hanterat klausuler för att säkerställa snabba leveranser i ett kontrakt? Hej John. Ja. Det är avgörande för att upprätthålla goda relationer med kunder. Det tycker jag också. Vad brukar du ta med i de klausulerna? Vanligtvis anger jag leveranstider och påföljder för förseningar. Det låter rimligt. Finns det några andra åtgärder du vidtar? Ja, jag beskriver också kommunikationsprotokoll vid oförutsedda problem. Bra idé. Att vara proaktiv kan spara mycket huvudvärk senare. Exakt. Allt handlar om transparens och förtroende för verksamheten. Definitivt. Tydliga avtal leder till smidigare verksamhet. Lektion 28. Kampen mot klimatförändringar. Hej Anna, jag tror att alla måste gå samman för att bekämpa klimatförändringarna. Hej John, absolut. Det är en global fråga som berör oss alla. Vilka åtgärder tycker du är mest effektiva? Jag tror att det är viktigt att minska koldioxidutsläppen och främja förnybar energi. Det är bra poäng. Hur är det med enskilda handlingar? Enkla saker som att återvinna, spara vatten och använda kollektivtrafiken hjälper också. Ja. Varje liten åtgärd räknas till en större effekt. Exakt. Det handlar om att skapa en hållbar framtid tillsammans. Jag älskar det tänkesättet. Kollektiva ansträngningar kan verkligen göra skillnad. Lektion 29. Hälsosamma vanor. Hej Anna, jag har fokuserat på att äta mer grönsaker på sistone. Hej John, det är en bra början. Har du också tränat? Ja, jag har försökt att införliva dagliga träningspass i min rutin. Det är fantastiskt. Vilken typ av övningar gillar du? Jag älskar att vandra och cykla. De håller mig aktiv och kopplad till naturen. Det är bra val.
Jag tycker om yoga för flexibilitet och avkoppling. Yoga låter underbart. Det är viktigt att balansera styrka och mindfulness. Definitivt. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig. Jag håller med. Hälsosamma vanor leder till en lyckligare livsstil. Lektion 30. Korruptionsregler. Morgon Anna, tycker du att varje företag borde ha strikta regler om korruption? Hej John, absolut. Tydliga regler är avgörande för att upprätthålla integriteten. Jag håller med. Det måste vara mycket tydligt för alla anställda vad som är acceptabelt beteende. Ja, öppenhet i policyer hjälper till att förhindra oetiska metoder. Vilka strategier tror du kan verkställa dessa regler effektivt? Regelbundna träningspass och öppna diskussioner om etik kan hjälpa mycket. Bra idé. Det uppmuntrar anställda att säga till om de ser något fel. Exakt. En integritetskultur leder till en hälsosammare arbetsmiljö. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Starka grunder är nyckeln till framgång. Lektion 31. Arthur Ashe. Morgon Anna, visste du om Arthur Ashes berättelse? Hej John, ja. Han var en så inspirerande figur inom sport. Absolut. Det är tragiskt hur han fick HIV-viruset genom en blodtransfusion. Jag vet, det är hjärtskärande. Han kämpade mot stigmatisering och ökade medvetenheten. Hans arv är otroligt. Han visade styrka i motgång. Ja, han förespråkade utbildning och tillgång till hälsovård. Jag beundrar hans mod. Det är viktigt att hedra sådana ledare. Definitivt. Hans bidrag gick ut över tennis. Jag skulle gärna vilja veta mer om hans inverkan på samhället. Lektion 32. Autaroas beöty. Hej Anna, har du sett fälten och skogarna i Nya Zeeland? Hej John, ja. Regnet ger dem en vacker grön färg. Är det inte fantastiskt? Landskapet ser så levande ut. Absolut. Det är som en målning som kommer till liv. Vad mer älskar du med Nya Zeelands natur? Det frodiga landskapet och de hisnande bergen är oförglömliga. Jag kan tänka mig. Har du besökt några nationalparker där? Ja, jag utforskade Fiordland nationalpark. Det var magiskt. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna vandra dit någon dag.